Man börjar med att ta utförliga blodprover för att få en klar bild över de olika blodkropparna i blodbanan. Man behöver också ta en mängd andra prover för att utesluta andra tillstånd som kan ge upphov till blodbrist eller pancytopeni. Det handlar om järn, vitaminer som till exempel B12 och folsyra. Man behöver utesluta inflammation och infektion, sköldkörtelproblem och en mängd andra saker. Om man hittar någonting som inte är normalt och som skulle kunna ge upphov till den här blodbristen, så brukar man behandla de tillstånden och avvakta några månader innan man går vidare med utredningen. En av de viktigaste delarna i utredningen är benmärgsprovet. Ofta behövs det 2 benmärgsprov innan man är helt färdig med utredningen. I det första benmärgsprovet uppstår misstanken på MDS och i det andra provet gör man alla de undersökningar som behövs för att få diagnosen helt klar. Benmärgsprovet tas i bakre delen av höften och består dels av att man suger upp benmärg, det kallas för aspiration. Och aspirationsprovet används till en lång rad analyser. Man tittar på hur cellerna ser ut i mikroskop, man tittar på genetiska undersökningar, man färgar med olika markörer som det kallas och man gör en kromosomanalys. Kromosomanalysen är mycket viktig för både diagnos och prognos vid MDS. Man gör också något som kallas för en benmärgsbiopsi. Det är en liten tunn benkolv som tas på samma ställe där man bedövade för det första provet. Benbiopsin används också för att få diagnosen helt klar. Och den är viktig för att hitta celler som kanske inte följer med ut vid den här aspirationen. Vid vissa former av MDS har man också för mycket bindväv i benmärgen och då måste man ha den här benbiopsin för att kunna ställa MDS-diagnosen. MDS kan vara en ganska svår diagnos att fastställa. Vid lindriga former av MDS så måste man kunna skilja tillståndet från tillstånd som inte är en tumörsjukdom och som jag pratade om förut, det vill säga inflammation och infektion och bristtillstånd och annat. Man kan här behöva ta lite tid på sig och avvakta och kanske ta flera benmärgsprov med några månaders mellanrum. Vid allvarliga former av MDS så behöver man kunna skilja sjukdomen från andra blodcancrar i benmärgen. Och det är därför viktigt att man vid alla fall av MDS sammanfattar allting man har hittat i det man kallar för en multiprofessionell konferens. Då sitter den kliniska läkaren där, patologen, det vill säga den doktor som tittar på benmärgen i mikroskop, och ibland också den som tittar på kromosomanalysen runt samma bord. Man har med sig kontaktsjuksköterskan och man tar in all information man har runt patienten. Och sen enas man om diagnos, undergrupp, prognos och den behandling man vill rekommendera patienten. Efter den här multiprofessionella konferensen så kommer patienten till ett mottagningsbesök för att få reda på diagnos, prognos och hur vi tycker att sjukdomen ska behandlas. Det är ofta mycket information vid de här besöken och det är därför väldigt bra om en anhörig eller flera anhöriga kan följa med. Under hela utredningstiden och under det här besöket så är det viktigt att patienten har en bra och stabil kontakt med en kontaktsjuksköterska som hjälper till att lotsa patienten genom den här besvärliga perioden och som också kan ge råd och stöd under början av behandlingen. Med risk vid MDS menar man risken att dö i sjukdomen, antingen på grund av komplikationer till de dåliga blodvärdena eller på grund av att sjukdomen utvecklas vidare till det man kallar för akut leukemi, och det är ofta ett svårt tillstånd att behandla. De idag viktigaste riskfaktorerna är dels hur djupt de här cytopenierna är, hur mycket blodbrist och annan brist på blodkroppar man har, hur mycket omogna celler man har i benmärgen, hur många procent de utgör. De här omogna cellerna kallas för blaster. Och slutligen hur den här kromosomanalysen ser ut.
Med hjälp av de här parametrarna eller faktorerna framställer man det som man kallar för ett riskscore. Det vill säga det är ett system som man använder för att beräkna hur stor risken är för olika komplikationer. De riskscore man använder vid MDS idag kallas för IPSS. Det betyder International Prognostic Scoring System. Och det finns också ett nyare riskscore som heter IPSS-R. Det betyder reviderat IPSS. De bygger fortfarande på de här gamla parametrarna. Vi vet idag att det händer väldigt mycket i riskbedömningsforskningen för MDS. Det kommer en mängd nya genetiska faktorer och andra faktorer som vi kommer att börja använda inom en mycket snar framtid. Och i den nya WHO-klassifikation som kommer att publiceras i början av 2016 så kommer flera av de här faktorerna att ingå. Enligt IPSS finns det 4 riskgrupper: låg, intermediär 1, intermediär 2 och hög risk. När det gäller övergripande prognos och behandling så brukar man sammanföra låg och intermediär 1 i det man kallar för lägre risk MDS. Och man brukar sammanföra intermediär 2 och hög risk till det man kallar för högre risk MDS. Enligt IPSS-R finns det 5 riskgrupper och då brukar man sammanföra de 3 understa till lägre risk och de 2 översta till högre risk MDS. Prognosen vid MDS beror som jag sa dels på sjukdomen i sig, dels på ålder och övriga sjukdomar hos patienten. Det är också viktigt hur patienten svarar på den första behandlingen och det vet man ju inte förrän efter en tid. Det finns patienter med lägre risk MDS som har mycket lindrig sänkning av sina blodvärden och inte har några symptom. Och där man kan säga att den förväntade överlevnaden är samma som den för patienter i samma ålder, eller friska människor i samma ålder. De här patienterna behöver inte behandling, utan ska följas aktivt med blodprover och kontroller. Och de ska följas av en doktor som känner till vad man ska titta efter. Det här kallas på engelska för watchful waiting, det vill säga vaksam övervakning. Det är ändå så att för de flesta patienter med lägre risk MDS så innebär sjukdomen en risk för att man dör tidigare än vad man skulle gjort annars. Det här beror på komplikationer till dåliga blodvärden, men det beror även på att det finns en risk för att sjukdomen förvärras, antingen till högre risk eller till leukemi. För patienter med lägre risk MDS är det viktigt att prognosen beräknas för varje individ. Det är svårt att ge övergripande siffror för vad man kan förvänta sig. Högre risk MDS är i de allra flesta fall en allvarlig sjukdom där den förväntade överlevnaden om man inte behandlar ligger på mellan 1 och 2 år och ibland så är den ännu mer akut och har en ännu kortare förväntad överlevnad. Vid högre risk MDS är det därför viktigt att snabbt komma igång med diagnostik, bestämma behandling och försöka sträva mot en behandling som i bästa fall botar patienten men i andra fall bromsar sjukdomen och förlänger livet.